Och fast vi har slått. Del 23. Del 3 då. Del 3. Ja, nu är vi där. Ja. Del 3 här då, vill jag göra någonting. Heavy cutter. Funkar. Nästa. Of course it is. Yeah.
Of course it is. Expressa. Oh. Flash geht er. Tack, jag gick fräscha för grattis. Tack, jag gick fräscha. Vad var det här då? Tack, jag gick fräscha för grattis. Det är den här delen. I helvete. Tack, jag gick fräscha. Den här delen. Den här delen. Den här trasiga rullan. Thanks, Jake Frischer, for look what I have the coffee. I have the coffee. I have the cafe. Let's have the cafe. Ruider 2000 Lumpa Lumpa. Thanks to all the mothers. Thanks to the mother who was build these races. Och så kommer han, nu kommer det. Åh, kört. Han gasar. Vad är det här då? Är det vad man är?
love. I love. What? The trap. So talk it. Ut med barnen, ut med barnen. Jag vill ta kort, såg det. Where the tram? It's the tram. It's the tram. Rumpa, rumpa. Fan vad. Det är så kort på det här. Wow, vi sjunker. Så ja. Och gå ut och köra. Hoppa kan inte köra. Kommer misstänka att du trän. Herregud. Såklart åker fel. Nu börjar folk slå sig av moddar här, att jag har moddar och så grejer. Jag har moddar här, alltså. Det är lugnt. Bilen bara... Jag kör bara ett race. Jag kör bara race med andra moddar. Ja, det här går inte. Men bromsar, går inte på att bromsa. Fall rätt nu. Så här, åk inte. Kan liksom inte bara åka här och sen studsa den här studsbollen. Nästan framme. Håll sig spåret. Ur spår. Herregud. Fan, hända på satsen.
folk börjar kommentera på Insta, hur fan gick det där? Så det var ett race som Anders har gjort. Rumpsläder. Huvudet. Det är space up there. Space monkeys. Landar i vattnet tror jag. Ja. Så klarar han vattnet. Fan då. Här vill jag ha alltså. Här har jag köra Space Monkeys. Se vad som är. Aviseringar. Wrong way. To go right out of this. Space monkeys. Det här vill jag ha i Fremont. Om man var returning player från PlayStation 3 så fick man den här bilen. Faktiskt den här bilen. Vad jag har hört. Jag har inte sett någon den här bilen. Faktiskt inte sett någon. Tough in fact. Go Space Monkeys. Yeah,
Sasada, mira, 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 no voy a dar. Sok Roger. Dog tag. Dog tag. The heavy is in the free mode. This is the heavy, this is the free mode. The free mode, the dog tag. The free mode, come on, see how it shows, it's not on the free mode. What? The free mode, man. I'm not going to see a free mode from the very seller. What's the dog tag? What's the dog tag free mode? Perfect. Folk måste fundera, hur fan kan du få det där? Skriv en kommentar på Insta. Du moddar, du fuskar, du ska rapportera dig. Kommer att säga. Jag behöver inte ens gasa. Den kör själv. Kaffet är kallt. Pannkakorna är kalla. Saker är klart. Blomfrugor kan väl. Whoopsie! Fuck off from the world. Flyg fram då.
See you, brother. Bisa mana? Kita abras ni. Amika. Sandwich. Good besties, babes. No. Woo! It's here. Of course.
ha normal bina. Postos comma. Mola. Vem, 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 mola. Mola. Det är mål. Det är mål, va? Han är mål. Vem är mål? Vem är mål? Lumpa i målet. Tryck, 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 måste jag säga. Tvång, tvång, tvång. Rumporna kommer ut. Rumporna kommer att påstås. Rumpa kommer. Mode train. Varsågod.
Hold sight on the radar, that is to be. ELB. Men the sea shot was that. Lula, it's a train. Look it. What is it that is? What's not land back with her? Strong Southland. Spring us. Också. Fan, jag såg. Stopp nu! Vad fel! Fan också. Så, tågsjävligt. Tågsjävligt. Landa på en väg. Ta kort på den. Fan! Landa fel också. Landa fel. Landa fel. Of course it's been. Kan du stoppa det heller? Kan du stoppa spinningen, spinnandet? Vänta, vänta! Kom igen nu! Upp och stå! Fan då! Ta kort på den när den ligger eller? Rump ligger. Rumpa. Skumma. Kom igen! Nej! Texten över oss. Stör av dem. Bra! Först person. First person view.
So for the two bacteria, I mean, fruit spore. Ur spår, rumpa kommer, jag kommer, puff, smack, jävla smällar. Rumpjok. Don't. Wow! Poor Gavit. Come on, for now I have a video. Det är min egen. Men nu finns det, nu ska jag slå den. Vad nu då? Sikkert. Vad då?
Och där krossas. Nästa överraskning. Så jag var då. Sabrina. Brumsa.
When I stop asking, you see what I mean? From something. And later, feel a little space doctor. A space doctor. That was a space doctor. No! The boss. What is bottom? What is bottom boss? Decanera. Ahora hablamos otra vez. Sorry,
from the mouth. Well, I live a couple of lads. I live from the top.